Have a seat. What up, Evan? Evan, what up, Evan? Oh. Oh. Pretend. Careful, Evan. Good. Oh. Oh. Oh, come on. Can you sit? Have a seat, baby. For turn. Oh. Can you sit? Can we sit? Bra. For turn. Oh. Wait, come on. Så sitt. Där ja. Putta upp även. Jo. Åh, bukta i käkla. Släppte du den? Putta den. Putta upp även. Mötte vi den här bäven? Mötte för bäven? Nej. Pappa vän. Är det bara att stå och prata med Matte? Är det så? Nej, pappa vän. Ja, bra. Duktig tjej. Åh, duktig tjej. Har så duktig tjej. Har så stark liten hund. Ja, vann du. Vilken smart hund. Ja, vilken smart. Från doktor tjej. Ja, från doktor tjej. Jag får bära. Får jag ingen bäver? Är det att jag får bäver? Nej, jag tar inte bäven. Tyckte du? Jag har stark kvinna.